X-Maxx WideMax and Outcast 8S. Same size. Alo. Det går att dra på. Ja, bra. Trodde inte att den skulle gå så här. Den skulle passa så bra bak och fram. Det går ju ännu bättre. Det ser säkert. Ja, det här är helt säkert. Det är bara kul. First time ever. Vi bakvänt alltså. Give it hell.